Skulle du åka snart eller? Du måste ju slå in ditt paket idag. Ja, jag ska åka. Jag ska åka nu. Ja, vad bra. Jag vill bara fråga dig, vad köpte du i present? Ja, okej. Okay. Jag köpte en borste och ett paraply. En borste? Vad har inte du åkt? Vadå, en borste och ett paraply? Jag har inte värd mer. Ska du säga, förra året gav du mig jongleringsbollar. Ja, det var det, ja. Ja, men det är inte bara en borste och ett paraply. Jag hann inte säga allt förrän du reagerade. Jaha. Vad är det då? Men jag kommer inte säga det.